Hello. Så det är tillåtande för dig? Ja, varsågod, det är tillåtande. Okej. Nej, naglar. Jaha, ja. Det är inte bitar i det. Nej. Oh.
det verkar som att du lärde mig att få kör. Jo, lite grann. Kartan är ett bra kom. Ja. Jo du, nu jävlar sitter du där. Fan vad hon har slippat. Jag vet att du inte har någon plan, men det spelar ingen roll, man är så stark. Jag ska alltså jobba med in i triangeln, men det går inte. Nej, vi kan köra lite detaljer på den sen. Men du kommer ha, för du är så satan stark på dra och grepp där, så för det är de flesta fällor på triangeln. Ja. Att de inte får höfterna upp i luften, så att de inte orkar dra ordentligt. Ja, okay. Man kan dra in armbågen, men du kan rätt dra ut mina armar. Ja. Du kör lite teknik så du får någon grej av. Ja, jag tycker det här är skitkul. Du kan ju köra lite med däckdejt. Nu får du få något benhaxlar nästan. Men då är det där det är ganska bra. Vilken då? Alltså när man fångar in ben. Man fångar in ett ben.
Du har knep på det mesta. Jo, men när man bara har knep och inte har en liksom, alltså, jag har inte alls någonting att falla tillbaka på här på skolan. Ja. Jag måste liksom, vissa positioner måste jag bara ta mig bort därifrån och hitta en bra position. Ja, okay. Istället för att göra om den positionen till överläget för mig. Ja, ja. Ibland är det bara liksom en liten detalj som behöver ändras. Ja, jag var med till den med vis och bäst. Jag råkar ta på kondition. Nästan. Jag tror jag ska lära mig en enda gång. Som du kommer att kunna använda hur mycket som går.
alltid. Det är en sån som du alltid kan komma tillbaka till. Ja. För när vi kör lite öppet grej, när du inte riktigt sitter fast mellan benen dina, ja. Så vet du inte vad du tycker att du har fått bra benen. Nej. Men det finns en superposition, super som är så lätt att komma till. Om du sitter på knäna eller vad som helst, så får jag knäna på insidan och ja. Håller tag antingen här ja. Eller i armbågarna. Okej. Okay. Så kan du välja själv. Men i och med att du kör judo så kan du lätt komma ja. Här. Sen får jag inte gjort någonting. Fötterna, höfterna och knäna här. Jaha. Och sen härifrån kan du gå ut och space ja. Och pröva okay. på massor och alltid komma tillbaka ja, hit. Det här har du har långa ja, svenska ben. Ja, ja. Pröva att göra med armarna här. Ja, nej, det var jag har hoppar här och när jag vill så kan jag. Ja, jag kan komma härifrån till otaliga positioner. Ja, ja. Jag kan göra massor och komma tillbaka hit. Ja, ja. Det här är liksom super safe. Ja, känn på den. Just det, inte bara grepp av den ryggen utan man faktiskt får in. Vi var här och så höll du tag i benen eller någonting sådär. Ja, sådär. Ja, och så bara direkt upp på det. Men så snabbt du kommer, sätt fötterna och så att du får tryck, att du kan jaha, trycka det? Bort den. Jaha, så är det. Ja, okej. Ja, just det. Då kan man lyfta armarna och hålla benen. Ja, just. Om jag backar bak, då kan du hocka fötterna bakom tricepsen in och dra mig tillbaka. Just. Ja, just det. Det här är ju pangläge för dumt att träna. Yes. Allt du behöver göra där. Och så sitter jag där. Det kan du, och du kan välja. Så till exempel, som vi tar ett exempel, real life exempel. Ta stänggard, stäng benen. Här. Jag har gjort så här. Ta tag i armarna. Så backar jag bak. Och när garden öppnas, ja. Kommer du verkligen. Ja, så ligger du steg före. Ja, men istället för att bli passé, då vet du alltid vad du ja, gör. Yes. Så när du känner till exempel Jonas eller någon annan. Ja, att de tar i och så trycker dem. Eller, ja. Eller gör den här klassiska stängen. Stäng. Ja, just det. Men ta ett ordentligt draggrepp liksom, så att du känner ja, det här. Yes. Även när jag ställer mig upp, bara dra mig ner. Ja, men gud. Det är super. Det är helt. Och så ett mellansteg för att ta triangeln. Det är att sätta foten på biten. Där. Det är nära armbågen. Där. Yes. Jag sträcker ut armbenen alltid. Så. Och tjup! Yes. Ja, då. Perfekt. Det här kallas spinal guard, eller spinal guard, för du har två spindelben som du gör. Och de får vara hur starka de är. Mm. Det är liksom, det är inte starkare i armarna än du är i. Nej, men man känner ju att man håller balansen också. Den andra liksom har ju mer riktig balans att gå ut på för oss. Han får ju att man riktig kraft. Mm. Ja, och därifrån kan du kan svepa dem. Jag ligger här. Här. Om du sätter upp en fot. Ja, visst direkt. I och med att jag har benen löst. Här är mycket långsammare. Här tar allting längre tid. Ja, här är det blixtsnabbt. Om du börjar ställa upp helt och stå upp. Och jag inte var här nere. Ja, just. Då kan jag ställa mig upp. Eftersom jag hela tiden har sex kontaktpunkter. Ja, två, fyra, sex. Jag lärde mig att... Ja, du har alltid en fundament att komma tillbaka till. Ja, hela tiden. Har du, ligger du med ryggen platt på golvet och har lommaren här. Så då kan man aldrig göra submission eller någonting. Nej. Det är liksom... Ja, det känns det. Det var den enda superluckan jag kunde säga som var stor liksom. Ja, men det var ju det. Du har 100 små grejer du gör, men du vet inte vad det är som är. Nej, jag har ingenting som har någon teknik, utan det är liksom bara man kan för att få form och balans. Men principen är att du vill ha kontroll på mina armar och ha mig i linje med dig. Du vill aldrig att jag ska komma ut på sidan. Nej. Och det blir väldigt lätt att ligga på linjen när man har låst. Ja, just det. Ja, det är tack. Jag kände det är jättebra. Precis som det är. Mm. Och framförallt att du har det här. Ja, visst. Där, ju bredare desto bättre. Ja, och om du håller superbrett. Ja. Då håller superbrett hela tiden. Då skyddar byxorna. Ja, just det. Grever också. Ja, just det. Så du håller liksom. Ja, just det. Och ju varje millimeter blir mjukare desto omöjligt att bli passerat. Ja, just det. Du har liksom, även när du ska smita lösa armar så är det du är ju här. Du vill ju fortsätta vara här. Nej, men vill hela tiden vara. Ja, visst. Det är en ny tanke. Det är inte så. Ja, det är egentligen bara det. Det är så fan inte där. Så fort fötterna tar igång. Alla de här lägena. Jag fångar både inga armar och på en del. Men de skifterna så är det ju så har jag ett bra läge. Ja, det var bra. Jag tror att man bara startade med. Jag fick veta om det var bollbältet.
Jaha. Och då började jag köra. Det var liksom så fort när man går och började öppna garden. Tjock! Ja, just det. Och så faller man stängkontroll. Ja. Och det är kul för det var så ont i triangeln. Du kan liksom dra med kroppen och göra det själv spikrat. Ja, visst. Ja, det är grymt. Det är alltid kul körde, men det är bra. Du får ju lite fyser. Men alltså fy fan, det tänket ni har i judo är så mycket starkare än i jiu-jitsu. Bara att, fast du, jag hade, alltså du höll ner min axel och du inte fick göra någonting. Mm. Och om man bara flyttar fokus på alltså bak du gör det. Ja. Att du inte gör det där du ligger i kraftigt underläge. Nej, precis. Utan gör det där du till exempel ligger i kraftigt underläge eller på andra ställen. Då har man en satans fördel. Ja. För jag känner mig jämfört med hur jag var när jag körde judo. Jag känner igen mig. Ja. Att man är lite lat i just så man kan använda teknik och då gör man det. Ja, just. Men sen är det bara, fan, men nu ska jag... Nu ska, ja, det behövs ju ibland alltså. Ja. Så, jag trodde jag skulle alltså få din arm till en sån här. Men i och med att jag låg under magen, jag hade ingen chans egentligen. Nej. Jag trodde det skulle rulla så att jag skulle komma ur det där läget. Mm. Ja, men om du lägger på den där bestämdheten du har i olika positioner i bra teknik, då vill jag inte vara med längre. Alltså. Det är kul också nu. Jag var rädd att säga något fajt. Alltså det är... Jag har slagit ut både näsa och... Men jag har lärt mig att flytta på mig. Jag lade märke till när jag var vid foten nu. Jag vet inte, nu kommer jag på en stark snart. Och så flyttar jag på andra. Boom! Kom benet. Just det. Ja, ja, jo. Jag har fått det så många gånger. Jo, ja, men det är helt förvånande. Men en annan sak, det var jag så här. Det där är en bra försvar om jag tar... ligger fram på den här. Ja, istället för att hålla så här. Ja. Nitt fast handleden och pröva att dörja så mycket av handleden som möjligt. Ja, just det. Då är det fint. Särskilt om du suger in det också. Ja, jag behöver få upp den hit för att kunna dra igen. Det var svårt nog att göra den på det. Jag skulle säga allt jag kunde för att skjuta. Men här inne blir det nästan möjligt. Ja, suger in allting där och så... Och. Sen här. Man tar på den linjen. På ryggen. Ja. Men nu kommer huvudet. Om du dessutom lägger din hand på mitt lår och så pressar du upp den här luften. Bara den här, inte den här. Nu har jag lyssnat på den. Nu har jag inte lyssnat på den. Släpp den här. Ta den här. Men lyckas du gräva in den där och pussa upp den. Ja, titta. Och pröva till den här in lite. Och så lyssnar du där. Och så nu blir det lätt att skjuta armbågen. Så kan du skjuta annars. Okej. Ja. Armbågen tar i golvet. Så länge jag har den här faktiskt uppe, här kan jag dra den. Men du lyckas knyra den och dra ut den. Då kommer han att dra. Det går inte att dra annars. Men ja, bara liksom... Det är den som är och sitta runt. Och då får jag äga hur mycket jag vill den här. Ja. Då kan jag göra bara på det här. Nej, då går det på livet till som jag har att ha det här och gå runt. Jo, har du puttat upp timmen ordentligt? Yes. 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 Just precis. Nu kan du släppa. Och så. Jag brukar tänka att jag ska skydda huvudet och andra armen. Ja, benen kommer alltid i ansiktet. Ja, skydda armen och så... Ja, det är väl sånt här när det inte ligger som har hamnat lite. Exakt, precis det. Ja, nu kommer här på dig. Skydda alltid den först. Så det är på väg att, det första vi gör är att hämta bicepsen på armen. Även om armen är här nere, hämta ner, yes, och så gräver du in den. Och så lägger du allt tryck på den här nu. Lägg den ner på den. Här, på, och så lutar du mot den här sidan. Ja, titta, nu blir det hyllat som att ta ut armen, höger armen. Titta, ja, du lägger ner allt här en gång till. Så du lägger press på mig. Jo, det är superlätt när du bara lägger trycket på. Känn på det som en gång. Skillnad. Ta. Ta. Loss. Där. Yes. Så nu hämtar jag den. Lägger tryck på. Ja, nej. Man har ingen chans här.
Så nå måste ha en liten hävare och försöka hålla ut hela din drink så fri. Yes, exakt. Mm. Mm. Och för där åker jag ganska ofta på. Ja. Men det är för att du vrider bort från och ger mig den istället för att ja, men. Ja, jag bara nappa ut. Ja, men det är ja, kul. Allting på film också, för övrigt. Nej. Jag har inte med hur det var, typ. Det blir kul att kolla på.